dig själv i huvudet. Mark, ser du vad detta är? Nej, ska du kasta den på mig? Nej. Ser du vad detta är? Ja. Vet du vad jag ska göra med den? Nej. Ägg. Det här kan jag äggskål. Det är bra på håret. Det är bra för Max, ner. Åh, fy fan. Max, det börjar svida. Du luktar ägg. Vänta. Fuck off. Jag vill ha ett ägg på mig. Jag tycker det är dit. Nej, nu jävlar ska jag tänka. Fan, jag fick ägg på mig. Luktar ass. Filmar du fortfarande inte?